Mom Enough i samarbete med Plan International. Hej och varmt välkomna till det sista programmet utav Mom Enough här på familjeliv.se. Dagens program kommer vi samtala om barn som, hur mycket ska barnen egentligen hjälpa till i hemmet och vad finns det för regler och är det alltid så bra? Vi har 9 fantastiska program bakom oss där vi pratar om alla de där ämnena som brinner till lite extra i forumtrådar, kommentarer och också hemma i tv-soffan kanske där man sitter och diskuterar uppfostran. Manne, ska du ta och presentera våra gäster? Gärna. Klara Herngren är här. Du har ungefär hur många barn som helst. Det är svårt att hålla reda på alla, antar jag. Men du berättade ändå att du har 7 stycken. Ja. Varav 4 är liksom biologiska barn då. Ja, precis. Dra alla åldrarna. Ja, men de är, jag börjar uppifrån då. Det är som läxförhör. Ja, precis. 24, 19, 14, 14, 9, 4 och snart 2. Bra gäng. Ja, bra spridning också. Bra, verkligen. Ja, verkligen. Och du jobbar med bonusfamiljer på många olika sätt. Dels så skriver du en dramaserie om bonusfamiljer. Ja, precis. Som vi håller på att spela in nu. En tv-serie för SVT. Och sen också så är du samtalsterapeut med inriktning på bonusföräldrar. Ja, precis. Precis. Så himla spännande gebit. Ja, det är det. Jag tänker att, precis, jag tycker det är otroligt spännande. Men jag tänker att alla andra måste tycka det också. Och det gjorde du. Ja, det gjorde jag. Bonuspoäng. Ja, fick precis. Snyggt. Ja. Lisa Abefelt är också här. Du har 2 barn. 3,5-åring som heter Kiwi. Och en 6-åring som heter Matteo. Yes. Och du bloggar här på Familjeliv. Och är känd för att du har så otroligt fint, nästan lite en del blir provocerad av hur fint du har hem. Jag blir lite provocerad. Du har väldigt fint. Och så här, bakar mycket fina saker. Alltså, du har ett väldigt välutvecklat estetiskt sinne. Ja, och vi är väldigt glada att du är här. Tack. Välkomna båda. Tack. Jag jobbar ganska hårt för att få min 4-åring att städa sitt rum. Det går så där skulle jag säga. Och jag undrar också så här, vad ska ingå i en normal uppfostran och vad ska ingå i ett belöningssystem? Alltså, ska hon bädda sängen? Ska hon få någonting för det? Eller hur ska man jobba runt det här? Klara, hur gör ni? Åh gud, hur gör vi? Jag känner så här, jag skulle verkligen vilja att de hjälpte till mer än vad de gör. Jag tror att det beror lite på att vi har så många barn så att jag liksom inte riktigt hinner, skulle jag försöka skylla på. Men vi har liksom kört det i perioder, har vi haft massa belöningssystem och haft mycket så här bra intentioner om hur bra det ska bli när alla ska hjälpa till och skrivit långa listor vad man kan tänkas hjälpa till med och inte. Men jag tycker att det har en tendens att fallera nästan hela tiden. Vad har funkat och vad har inte funkat? Vad har funkat och vad... Ja, men jag tycker mest, tyvärr så har det mest funkat med hot. Liksom, att ni får ingen veckopeng om inte det här fungerar. Då har det liksom... Klarar du av att fullfölja hoten? Ja, när jag har varit tillräckligt arg så har jag klarat av det. För det kan ju vara så jävla jobbigt att man förstör typ sin egen eftermiddag genom att fullfölja ett hot för att det blir skrik och gråt. Ja, faktiskt. Men då måste du ha ett utvecklat konsekvenstänkande själv. Det vet jag inte vad jag skulle säga. Men jag tycker så här, som jag sa, jag tycker generellt att de hjälper till för lite och det lägger jag på mig själv. Liksom. Hur funkar det hos dig, Lisa? Jag har vissa saker som jag tycker liksom att man bara ska göra utan att få någon belöning. Typ. Och vad är det till exempel? Typ plocka undan efter sig när man har lekt. Inte så här liksom städa hela rummet. Kiwi, hon är bara 3,5. Men om man liksom, hon har hällt ut massa klossar, så säger jag liksom ta upp dem. Då ska hon bara liksom... Hon gör det? Ja. Hjälper du till någonting? Jag brukar liksom styra städandet. Typ, de här sakerna ligger här. De sakerna ska ligga i den här. Så att det liksom inte är bara ett stort kaosrum. För då är det väldigt svårt att bara, gud, vad ska jag... Hon vet ju typ vad sakerna ska vara. Fast det blir väldigt svårt för någon som är så liten. Och liksom, det blir liksom för stor uppgift. Men att man liksom säger att det här ska vara där. Vilken ålder började hon själv att plocka upp? Ja, men det var... Ja, kanske typ när hon fyllde 3. Innan dess så... Ja, gick det inte så bra. Jag tror hon kanske var för liten. Men vad tycker du själv om att städa? Tycker du om det? Alltså inte själva städningen, men jag tycker väldigt mycket om att det ska vara städat.
Jag trivs om att... liksom verkligen inte när det är rörigt. Då blir jag så här, oh, då blir jag rörig i huvudet. Det måste vara städat. Ja, så... helst hela tiden. Men det är målet som är grejen, inte liksom... Ja, men liksom när man går och lägger sig på kvällen, då är det liksom var sak på sin plats. När man vaknar på morgonen så är det liksom rent. Jag har en teori om att jag med min äldsta dotter har överfört min egen städångest på henne. Så att hon får typ panik om hon ska plocka upp 3 stycken leksaker. Och jag tror att det är mitt fel, för att jag utsöndrade typ så här stresssvett när hon var liten och hon hade tagit fram grejer och jag skulle städa upp det. Fast sen har jag blivit mer cool med andra barnet, så där har jag inte haft samma ångest, så att hon har mer positiv inställning till städning. Ja, men det där hänger väl lite ihop med ens egna mönsterbeteende. Jag är inte heller en pedant kanske, men jag gillar att ha det fint runt omkring mig. Men det är ju väldigt svårt att motivera barn att tycka att städning är kul. Hur gör man det? Alltså, jag tror att båda mina barn har faktiskt kanske fått det lite från mig. För att Matteo, han är 6, han kan vara så här: gud mamma, jag kan inte leka här, det är för mycket grejer. När han liksom har kört helt ut allt. Då kan han vara så här att han måste städa för att typ kunna koncentrera sig på bara legot, att det inte är grejer överallt. Så att han, båda gillar nog också, har det ganska, alltså, hyfsat städat runt sig liksom. Men det är ju liksom svårt att få dem att, det är inte så att de tycker att det är så här askul liksom. Det, men jag tycker, jag bara typ vägrar och så här belöna dem för det på något sätt. Jag tycker inte att, jag tycker liksom inte. Vad säger du, Klara? Men jag tycker inte här, jag har aldrig riktigt gillat det där belöningssystemet. Jag tycker i grunden att man ska hjälpa till för att det ingår liksom. Och om jag menar, jag själv var liten så hjälpte jag till betydligt mer än vad jag låter mina barn göra nu. Men, ja, det är så. Ja, verkligen. Jag kommer ihåg att jag skrattade så mycket någon gång jag hemma hos en kompis, jag kanske var 13, och hennes mamma var så här: tack snälla för att du plockade upp ur diskmaskinen. Jag bara, tackade hon just dig för att du plockade ur diskmaskinen? Alltså det var ju, då tyckte jag det var så otroligt naturligt att det gör man ju så fort man ser att den... Och annars så ska jag inte säga att mina barn gör så nu heller. Jag tackar dem inte, men det är ju en grej. Men jag kan, det är inte att de gör det naturligt. Jag får ju ändå be om att så här, skulle du kunna plocka ur maskinen? Men upplever ni att det är... Du har ju både pojkar och flickor och då är du med. Nu är lite yngre åldrar på dina. Men upplever ni att det är någon skillnad på hur man agerar runt pojkar och flickor just när det kommer till städning? Är det något kön som är stökigare än andra, eller är det för att man har skapat det? Jag har inte tänkt faktiskt just i den frågan på om det är kön eller inte. Jag har tänkt på att det är deras personligheter. En del har... någon tycker att det är mycket viktigare att det är ordningsamt och är liksom, har lättare att hjälpa till och är bättre att hjälpa till än någon annan som inte alls har samma inställning kring sitt eget liv och sig själv och är en stökigare typ och är mycket mer svårmotiverad. Så det är personlighetskopplat? Jag tycker att det är lite personlighetskopplat. Mm. Men det kanske är. I min familj så var ju räddningen för min mamma framförallt, att hon hade så, att mina stora systrar var så himla skötsamma. Så varje dag efter middagen så frågade mamma så här, vem av er tar barnen och vem tar köket? Så det var en av mina stora systrar som la de 3 småsyskonen och en som tog hand om köket. Bra. Ja. Hur är det hos dig? Tar de stora hand om de små? Ja, men det har varit lite sådana, det har de själva liksom varit så här, jag tar gärna barnen så kan du städa, så det där kan jag känna igen liksom. Ja, men det är kanske varit... bra att det finns så mycket arbetsuppgifter så att de liksom prokrastinerar genom att ta hand om barn som ändå är en arbetsinsats som hjälper dig. Och de vill gärna vara den som hjälper till att laga maten så man slipper den som plockar undan efter. Ja, just det. Det är såklart roligare. Ja, mycket roligare. Ger de dig sovmorgnar, eller er? Vet du, precis just nu kan jag känna att det börjar igen. Vår minsta är snart 2. Och fram tills, ja, men typ för några veckor sedan så har jag varit tvungen att, jag eller Felix varit tvungen att gå upp varje morgon. Men nu märker jag att nu kan de andra ta hand om den minsta också. Så jag verkligen så här tassat tillbaka till sängen och bara, nu väntar det. Oh. Kan de be att få 50 kronor för det då? Nej. Ja, i och för sig, 9-åringen skulle kunna, honom skulle jag kunna säga liksom, vid något tillfälle att nu får du vara barnvakt. Liksom, jag ska springa och handla eller något sånt där. Det måste ju vara värt att få sova en extra timme. Ja, gud, 50 spänn. Ja. Det är billigt. Ja, det är väldigt billigt. Jobbar man med Swish nu för tiden när det kommer till barnvakteritjänster, eller hur funkar det? Ja, nu har jag inte tänkt på det riktigt, för våra 14-åringar är inte hemma, men de hade jag ju swishat. Ja. De har Swish. Och vad är det för tariffer vi pratar om när det kommer till olika tjänster i hemmet? Vad är olika saker värt? Alltså, vad är en städning värt utav sitt rum? Men det håller jag med. Där kan jag inte betala någon för att städa sitt eget rum. Nej, men om de hjälper till med disken eller... Okej, inte disken heller. Men jag skulle kunna betala någon för att vara barnvakt. Om jag skulle bort en stund.
Och jag menar, det beror på vem det är man ber. Liksom, 9-åringen skulle vi kanske få 30 spänn. I timmen? Dålig löneutveckling, för det var typ samma på 90-talet. Även en hel timme, ja, men kanske, kan vi förhandla upp det till 50 då? Och jag förutsätter att 14-åringen är lite dyrare. De är dyr. Ja, men det var dyrare. Ju så sjukt irriterande. I somras så var vi med några kompisar och då så anlitade de just 9-åringen som barnvakt och han fick så här sjukt bra betalt. Nej. Jo, jag blev faktiskt irriterad därför att han var ju, de där storebrorsorna fick röra på det väldigt snabbt. De bara, fick han 400 spänn för att vara barnvakt liksom, i en och en halv timme? Jag bara, nja, jag försökte börja ljuga. De bara, då ska vi också ha det. Så det blev faktiskt väldigt jobbigt. Vad kan man betala för mer än barnpassning? Har du betalat för någonting? Eller liksom gett så här, du får den grejen om du gör det här? Alltså, pengar tror jag nog att båda är lite små för. Om han hjälper mig att bära ner grejer i tvättstugan. Mm. Då kan det vara så här, då får du en... Ja, någonting. Vad? Ja, om det är helg så kanske du får en glass. Eller att man liksom... Annars jag... Vänta, jag är nog ganska snål på belöning. Jag tycker liksom att jag liksom ger hellre typ jättemycket beröm än typ en glass eller en godis. Men funkar det då? Ja, men alltså, jag tror att det funkar liksom mer i längden. För att jag tror att det typ ger barnen mer att få... Att få känna sig duktig än att typ få en glass. Och det värsta som det som jag blir så här tokig på, det är typ om man säger, åh men gud, kan inte du hjälpa mig med det här? Och så bara, ja, om jag får. Och så här, den, ja, men den har ju min 4-åring redan outsmart mig med. Ja. Liksom. Och man bara, och ibland så blir man ju så här, ja, och visst att man är med sig ibland, men jag verkligen så här, jag tycker liksom att jag har alltid bara hjälpt min mamma. Men hur gör man då för att få barn att känna det ansvaret att vilja hjälpa till och vilja ge föräldrar sovmorgnar och vilja städa undan efter sig och sådär? Jag tror att om man liksom, alltså om man liksom får barnen att känna sig verkligen så här superduktiga och liksom bara, wow, du är liksom världens bästa som gjorde det här, och liksom verkligen berömmer dem. Så tror jag liksom att det på något sätt är det som håller i längden. Att han får liksom 500 glassar. Alltså. Vi har ju städhjälp en gång i veckan hemma. Ja, men jag också precis. Positiv försäkring kan man kalla det. Vi har ju städhjälp en gång i veckan hemma. Så hon ser ju inte mamma och pappa städa jättemycket. Inte det grovstädet liksom. Har ni hjälp någon gång? Har det påverkat liksom barns städrutiner? Det tror jag. För jag menar... När jag var liten så jag fick liksom lära mig att grundstäda ett badrum och ett kök och hur man gör saker. Det har ju vi aldrig lärt våra barn heller, för vi har också städhjälp en gång i veckan. Så man torkar ju liksom av grejer, men jag vet inte hur man städar en badrum. Det har de ingen aning om. Men du städar, verkar det som. Ja, jag är lite... Vi har haft städhjälp, men jag vet inte. Jag gillar inte det. Jag tycker inte riktigt att det blir som jag vill ha det. Nej, jag är inte riktigt nöjd, så jag gör det själv istället. Okay. Kollar man på din blogg, Lisa, på Familjeliv, så är det nästan, förlåt, parodiskt. Har vi någon bild på det här? Jag tror att man kan ta fel. Man tror liksom att man bor i en inredningstidning lite när man tittar på ditt hem. Och så här ser det ut. Det här är liksom en vanlig dag. Det här är inte ett stageat. Du håller så där. Foto. Alltså, det ser inte ut så när hon håller på och leker. Då är det liksom dockor och grejer överallt. Men när man går och lägger sig på kvällen, då ser det ut så där. Alltså först måste jag berömma, det ser ju helt fantastiskt ut. Det är ju jättefint och sådär. Det ser kanske lite väl stiff ut. Men. Men det man undrar är så här, om jag någon gång lyckades göra det så fint i ett barnrum, vilket jag inte har någon förhoppning om att jag kommer göra, så skulle jag ju bli fruktansvärt stressad om barnen lekte i det rummet. Och när man såg dem ta fram grejer, särskilt så här ett pussel eller ännu värre pärlor om de ska göra armband. Alltså jag skulle ju typ få hjärtinfarkt. Eller så vi har en lite så här glittrig yta på hela golvet. Så här ser du när man är hemma hos mig i 9 fall av 10. Vi har en 1,5-åring och det här är vad jag upplever ungefär varje dag. Men hur håller man ordning? Eller ska man liksom låsa in allting? Vad är ditt trick? Mitt trick är att ha mycket, mycket mer förvaring än vad man har leksaker.
För det tror jag är typ i felet i alla barnrum. Att barnen har så otroligt mycket leksaker. Och sen så har man kanske så här, två korgar att lägga i. Alltså när det är städat. Och man öppnar typ skåpen. Då står det kanske så här, ja men 10 grejer där inne. Men det skulle säkert gå in 30 grejer. Mm-hmm. Okej, okay. Smart. Så att jag har verkligen så här... Du har tänkt till. Ja, men alltså att, plus att det går ju så himla mycket snabbare att städa då. För att allting får alltid plats. Men du har ju lite så här tv- och iPad-förbud också. Har jag förstått. Vad, är det liksom nolltolerans eller hur? De får titta på lördagar. That's it. That's it. Hur kommer det sig då? För att... När min son var mindre, då var det liksom mer så här, men efter dagis typ, satt och kollade på iPaden. Och han liksom är ett barn med väldigt mycket energi. Och då märkte jag att när han liksom satt och typ kom hem från dagis, då kanske man är lite trött. Och så sitter han med iPaden och sen så typ äter man middag. Och så typ duschar och badar och sen så är det sängen. Då har han liksom suttit typ och laddat energi när han har suttit och tittat. Så kommer han hem... Och typ leker. När det är så här eftermiddagen. Han är bara så här, snälla mamma, jag vill bara gå och sova. Och får han sitta och titta på film. Då är det så mycket. Det blir liksom mer tjafs. Det blir så mycket svårare för honom att somna. Och lilltjejen. Man ska inte låta barn titta på film överhuvudtaget. Under 3 år, säger alla. Hur funkar det med oss, Klara? Det funkar inte så. Nej. Vi har inget förbud riktigt. Och i perioder har jag upplevt att vi borde ha haft det. Men just nu känner jag att det funkar ganska bra utan förbud. De kollar en hel del på tv och iPad. Men, för jag tycker att det är lite självreglerande som jag upplever i alla fall hemma hos oss. Alltså, den lilla har inget intresse alls av att titta. Nej, inte min lilla heller. Men den stora vill ha det som en nervarvning efter förskolan. Jag tänker att det är ganska intensivt där. Och så. Och att låta henne sitta och titta på iPad i 1-2 timmar. Inga problem, säger jag. Men det är lite olika. Men sen, jag upplever fast alltså, ofta att förbud kan skapa ett väldigt sug. Jag och mina syskon hade godislöfte, vilket gjorde att vi blev helt jävla störda i huvudet när det gällde godis. För att då fick man äta på högtider. Då var man vaken till klockan 12 typ dagen före påsk för att kunna äta godis hela natten. Alltså sådär. Så det är därför reglerar jag inte heller. Men det är också så att barn funkar ju jävligt olika. Ja, och hur gör ni med godis då, apropå det? Får man äta lite hela tiden eller får man bara en viss dag i veckan? Ja, men vi kör lördagsgodis. Uh-huh. Sen kan det hända att det kommer något godis däremellan också, men inte liksom på vardagar eller så. Nej, alltså just godis försöker vi också liksom köra lördagar. Sen så är jag så här som älskar att baka. Och alltså, visst att det är fortfarande socker, men jag kan tycka så här en hembakt kanelbulle efter dagis. Alltså det är fortfarande onyttigt och socker. Men det känns typ bättre att ge det än att typ så här, du får en dime. Men Lisa, jag älskar att du ger bullar till den barn. Alltså det behövs, efter att ha sett det rummet efter skärmen. Ja, men det är ju att jag ger dem bullar. Ge en dime också och dubbeljapp. Ja, för alltså jag kan typ, skulle min son få titta på så mycket iPad och film som han skulle vilja. Mm. Alltså han blir typ knäpp i huvudet. Han kan säga det själv. När han får så här psykbryt och bara, jag tittar för mycket på film. Han säger det själv. Ja, men, alltså, sen har han säkert hört det för att jag säger det. Jag bara, du blir helt tokig när du tittar på film. Så då, när han får så här, ja men psykbryt, då brukar han säga det. Och bara, det är filmen. Jag tittar för mycket på film. Men jag håller med, och det var lite som jag sa innan. Jag tycker det där är så här, det är från barn till barn. Vi hade något barn som absolut inte kunde ha fri tittning på tv och iPads och sånt där heller. Då fick man ju som styra om det där lite. Och det är samma sak med godis. Vissa ungar klarar inte för mycket saker. Alltså det är liksom från person till person tycker jag alla grejer. Det är svårt att generalisera i barnuppfostran och allt möjligt som gäller barn. För allt behov är liksom verkligen inte det. Jag måste fråga dig, Klara, om plockstädning. Hur många barn är det som bor hos er? Just nu är det 4 barn som bor hos oss. Och det måste ju bli så vansinnigt mycket grejer. Även om de är väl disciplinerade så blir det saker som bärs från ett rum till ett annat och hamnar på fel ställen. Och städhjälpen, de plockar ju inte grejer, eller hur? Utan det är liksom grovstädningen. Ja. Och plockstädningen är det jobbigaste. Ja, hur ser det ut? Och hur ser det inte ut som hos oss som hemma hos dig, Lisa. I wish. Alltså jag menar verkligen. Men det är rörigt liksom. Och man får gå och plocka på kvällarna. Du går och plockar? Jag går och plockar, men jag tvingar de andra att plocka också. Men har de koll på alla grejer själva? Nej, och vi hotar. Jag vet, Felix har tagit många gånger också haft liksom svarta sopsäckar. Nu åker allt som ligger kvar på
åker liksom. Det har ju, ja, då har det kommit gallskrik och folk har plockat hunden i panik. Men, men den har ju också kört att slänger allting som har lämnat barnrumsytan. Ja. Alltså, ligger någonting i hallen, då åker det liksom. Mm. Manne, du har en liten quiz, eller jag säga. Ja, det har jag. Det är okej, okay, inte okej. Okay. Ni ska få varsin sån här. På ena sidan står det okej, okay, på andra sidan står det inte okej. Okay. Och jag ska nu ställa några frågor om belöningssystem. Vad man ska belöna för och vad som man inte ska belöna för. Är det okej okay eller inte okej okay att belöna sina barn för att de ställer sitt rum? Unisont. Yes. Ja, det här har varit väldigt tydligt. Vad byter jag då? Jag ska. Plockar du diskmaskinen? Nu sa jag någonting, men jag tycker att man kan säga så. Mm. Ja, det är okej. Okay. Det är okej. Okay. Säger jag som tyckte att det var jättelarvigt när jag var yngre. Men... Och vad för belöning då? Nej, bara säga bra. Alltså beröm, ja. Belöning. Mm. Ja, men säger också. Men nej, lite små. De plockar inte ur diskmaskinen. Ska vi säga så som en regel i det här att beröm räknas inte som belöning i det här? Okay. Man kan ju ge beröm för alla de här grejerna, tror jag. Okej. Okay. Dammsuga vardagsrummet. Nej, just det, man skulle få pengar. Nej. man får inte pengar eller tidning eller godis. Nej. Det måste jag ställa. Det här går utanför de gängse reglerna, men jag måste ställa frågan till Anita också. Skulle du belöna för om Penny dammsög vardagsrummet? Absolut. Ja, ja, om Iris gjorde det. Mm. Okay, exakt. Då. Jag är också en Iris. Hon skulle få belöning. Ja. Alla Iris och Penny får belöning. Den är så små. Så att... ja, men var det, om 4-åringen skulle dammsuga, då skulle hon få men någon. Men typ om jag tänker att Matteo är 10. Och det är liksom... Nu tror jag att mina barn aldrig kommer behöva dammsuga, för det är jag ganska bra själv. Men... Ja, just det, du vill inte att de ska lägga sig och göra på fel. Men vad kommer det hända med Matteo i framtiden då? Kommer han liksom ringa mamma då? När han vill ha städat? Eller kommer lära sig något? Jag är lite rädd för. Jag har ju alltid fixat hemma. Jag har ju 3 småsyskon. Och de är helt odrägliga, alla 3. Ja, det är de så. De gör ingenting. Jag städar fortfarande deras rum typ, när jag är hemma där. Och bara, gud, det är så rörigt. Och bara börja plocka och slänga i tvätten. Och liksom är... Så att, ja, det kan det verkligen bli så. Men jag hoppas inte det. Belöning för att bädda sin säng. Och här kan man ju tolka det som man vill. Så här, du har bäddat varje dag hela veckan utan att jag behövt tjata. Varsågod, här får du 100 kronor. Eller en hundvalp. Eller något. Nej, inte pengar för att bädda sängen. Det och det behöver inte liksom pengar heller. Det kan vara belöning liksom som en typ 20 sekunder serie, att bädda sängen. Serietidningsprenumeration eller vad som helst nu. För en gång menar du? Mm. Nej, det här kan vara en serie av gånger antar jag. Alltså jag tänker så här, det kan också vara en vecka. Nu har du städat, eller bäddat varje dag hela veckan. Nu får du din serietidningsprenumeration. Gud vad svårt. Eller så här, så länge du bäddar sängen så får du prenumerera på den här tidningen. Det kan jag tänka mig att gå med på. Just det. Okej då. Jag ville liksom jag kände att jag bara sitter med inte okej hela tiden. Ta hand om ett småsyskon så att föräldrarna får sovmorgon. Okej eller inte okej att belöna. Mm. Hämta småsyskon från förskolan. Brukar de göra det? Mm. Det måste ju vara fantastiskt. Ja, det är jättebra. Mm. Och för småsyskon är det så jävla coolt att ha ett stora syskon som hämtar. Vilken dröm. Ta hand om middagsdisken. Nej, men det måste man hjälpa till med. Gud vad ni tycker lika. Det är roligt. Det blir ingen diskussion här alls. Och sen har jag klippa gräsmattan. Berätta. Ingen av er har... förlåt. Nej, men jag kom på en grej som jag tänkte på som inte är sagt allt nu. Men när jag träffade Felix och han hade 3 större barn än vad jag hade. Eller 2 barn som var mycket större. Så var jag ganska chockad över att de hjälpte till så lite. Och jag var så här, men gud, ska vi liksom kunna leva ihop om inte dina barn förväntas hjälpa till någonting? Om du ska serva dem på den nivån. Och jag tyckte det var, liksom, det var en stor och svår grej att komma över och liksom förhålla mig till, tyckte jag. Och vi diskuterade det ganska mycket. Samt så var vi liksom bägge 2 nyskilda. Och det var väl liksom kanske lite speciella situationer när man är nyskild. Man vill inte liksom tvinga. Man vill göra så lätt som möjligt för barnen. Sen så man såklart gör sig själv en björntjänst. Men jag tänkte verkligen så här då. Att det här, jag kan inte liksom, han får göra som han vill med sina barn. Men sen det kommer bli andra bullar för mina barn. Liksom. Fan vad de ska få hjälpa till mycket mer. Kan du typ säga att Felix är en mes och en curlingpappa för kvällstidningsrubrikers skull? Liksom? Nej, för det är han verkligen inte. Han är absolut inte det. Det är på olika sätt. Jag tycker att liksom hjälpa till är viktigare än vad han tycker. Men är ni samspelt och har samma regler sådär? Vi är ganska samspelta, men vi har inte riktigt samma regler. Det har vi nog inte.
Men hur funkar det ur ett bonusfamiljsperspektiv? För att det är ju liksom mina barn och andras ungar ibland och samtidigt, eller finns det liksom en gemensam regel? För att de kommer ju också från andra hushåll då och då. Nu är liksom. Vi har varit samma så länge nu, så det känns som att vi är ganska samkörda i allt det där. Samtidigt som, absolut, jag kan väl erkänna att nu har vi en 19-åring som bor hemma. Och ibland kan jag bli så här, gud, ska hon aldrig liksom plocka undan på sitt rum? Han bara, men säg det till henne. Jag bara, ja, fast det kanske du kan. Han bara, nej, det är så. Så att, gud vad svårt. Ja, jag tänker också att barnen då har varit hos den andra föräldern. Ja. Att det finns andra regler i det hemmet. Och så kommer man hem till er och så är det ytterligare regler. Eller lär man sig anpassa? Man lär sig ju anpassa. Och det där tycker jag också är intressant som en grej. Så att folk är så rädda för att det ska vara olika på olika ställen. Det är ju jättebra att det är olika på olika ställen, tänker jag. För då får man ju lära sig det. Men jag kan ta era skyltar. Vi kan konstatera att man får typ inte belöna för någonting. Nej, jag tycker inte det. Om det inte är en serie av... Sen vet jag inte om jag är så jävla bra egentligen själv. Men jag, så här tycker jag. Liksom. Men det blir liksom muta, hota, belöna. Allting går ihop lite. Piska och morot. Ja, men liksom... Jag pratade med en tjejkompis och hon sa det att liksom, ja, men om han gör det, då får han kolla på iPaden. Nu får mina barn inte kolla på iPad. Men jag kan ju vara så här, ja, men gud, ät upp maten. Om ni äter upp maten, då får ni bada istället för att duscha. Och då äter de inte upp från duscha, för de älskar att bada båda två. Så, alltså, det blir så här små grejer. Duschstraffet. Låter värre än vad det är. Ja, men jag måste... Så det är så här, och det blir en big deal för dem. Ja. Samma sak som typ iPad eller film eller en glass. Mm. Kanske. Alltså, så att, hitta sina morötter. Ja, men verkligen. Så det är klart att det liksom inte är bara... Men det är ett stort arbete att få barn att göra saker. Verkligen. Kan uppleva. För att så här, då måste man ganska många gånger låta barnen typ plocka i diskmaskinen på helt fel sätt. Så liksom allting hamnar fel eller blir inte riktigt rent. Och sätter tallrikarna för tätt. Och hur... Och orkar man göra det? Det jag känner, det är precis det som är problemet. Ja. Man orkar ju inte riktigt. Det är jättebra att jag diskuterade det. För jag fick verkligen fart på mig själv, känner jag nu. Att orka. För det är som du säger, det är en stor ansträngning. Det kräver tid. Men det är fan värt alltså. Det är svårt att få en 14-åring att börja hjälpa till sen. Man måste börja i tid. Och hur är strategin då? Och hur går det till för dig? Har du så här, nu har jag bestämt mig. Nu ska de göra det själv. Och sen så... Ja, men det är verkligen sant. Jag får vad är en där... bra ålder att börja? Men man plockar inte i diskmaskinen. Jag vet inte när man... Han är 6, han skulle i och för sig kunna göra det. Han skulle kunna börja lite grann, ja. Vad är de stora grejerna som du gör på dina barn som du inte borde göra? Vad är de stora grejerna? Jag bäddar deras sängar. Skulle de verkligen kunna göra själva. I alla fall några av dem. Jag kan till och med... Inte på helgen, men när vi ska till förskolan. Då hjälper jag min 4-åring att klä på sig. För att det går 100 gånger fortare. Det är också... helt onödigt. Ja, och nu märkte jag precis också, när hon har kissat så ropar hon på mig, fast hon kan ju verkligen torka sig själv också. Och det sa jag faktiskt just i morse hon bara, kom, jag har kissat. Jag bara, men du kan ju torka dig själv. Hon bara, men det vill jag inte, mamma. Det myser när du är här. Jag bara, okej. Ja, precis. Det är lite som att delegera på ett jobb också. Ibland går det fortare när man gör det själv. Tack snälla ni för att ni har varit här. Det har varit otroligt givande att få göra den här programserien, och framförallt med dig, Manne. Framförallt med dig, Anita. Alltså, gud, kan vi bara fortsätta den här lovebombingen. Vi har gjort det här i samarbete med Plan. Och jag hoppas att ni har möjligheten att titta på de 9 tidigare avsnitten ifall ni inte gjort det. Där finns även inslag från en resa jag gjorde till Uganda med Plan. Där vi tar våra ilandsproblem och ser på dem ett litet perspektiv från Uganda. Bli gärna fadder på plansverige.org, och jag hoppas att ni också passar på att bli det, för jag är i alla fall fadder till ett par söta ungar där nere, och det jag är ger... också fadder. Du är det? Bra. Det ger mig otroligt mycket. Som sagt, tack snälla för att ni har tittat, och hoppas ni tittar på resten ifall ni inte sett det.